Jag heter Johan Falk, jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte göra ett par, tre korta videor som visar hur man kan använda en sajt som heter kursplanering.se för att sköta sin kursplanering. Det har just skett ett par lite mer omfattande uppdateringar till den sajten, så det är dags att göra nya videor för det. Du kommer till kursplanering.se när man går till kursplanering.se. Sådär, det är inte mycket knepigare än så. Jag däremot kommer jobba på min lokala kopia av den, för det jag gör nu är bara för demo ändamål. Men kursplanering.se, där finns sakerna på riktigt. Så, jag tänkte först visa hur man kan göra ett kursupplägg där man liksom planerar vad man vill göra i kursen och hur länge man vill hålla på med de olika sakerna. Sen tänkte jag visa hur man gör ett schema som man häller in sin planering i. Och till slut så tänkte jag visa hur man kan uppdatera eller ge rikare beskrivningar till sina kursmoment, och sen till slut också göra lite olika fiffiga hanteringar av sin planering när man vill ändra och uppdatera saker. Så, i den här första videon så tänkte jag då visa hur man gör ett kursupplägg. Och jag tänker faktiskt göra så här enkelt att jag, nu är jag inloggad, du måste vara inloggad för att kunna göra de här sakerna. Är det inte det, eller har du inget konto, så hör av dig till mig, johan.falk@rudbeck.se. Kan du mejla till om du vill. Sen går man hit till lägg till innehåll, lägg till kursupplägg. Så ger det här ett namn, den får heta Johans demokurs. Vill du kan skriva en beskrivning som till exempel säger att det här upplägget är till för matte 2b. Och vi använder boken XYZ. Upplägget är anpassat för 82 lektioner eller något sånt. Det kan vara kul att veta för någon annan. Sen kan vi fylla i lite annan information här med till exempel här kommer en grej som kommer fyllas i automatiskt när vi lägger in planering. Vi kan säga att det här är en mattekurs om vi vill. Canonical course, det står alltså för nationell kurs eller något sånt på engelska. Det är fortfarande på engelska tyvärr. Vi kan säga att det här är matte 2b. Det blir jättebra. Så blir det lättare för andra att veta vad det här handlar om. Bara. Så vi har gjort ett första kursupplägg. Som är tomt. Så här, det finns inga moment i det här. Och liksom inga lektioner, ingenting överhuvudtaget. Här kan jag lägga till kursmoment och hur stora jag vill att de ska vara. Det står här i hjälptexten att jag kan skriva saker som mitt kursavsnitt, 5. Femman här står för hur många lektioner jag vill lägga på det, och mitt kursavsnitt är rubriken liksom på det här momentet. När jag gör det här så brukar jag använda ett kalkylblad för det. Ett kalkylblad. Där jag då brukar skriva in rubrik på momenten, och sen har jag en kolumn där jag skriver antal lektioner. Är det inga lektioner eller är det bara en lektion, så kan man lämna den tom. Jag brukar fylla i här ändå. Så här, en, två kanske. En, två. Jag vet inte, någonting sånt. Och sen för att kunna klistra in det här på ett fiffigt sätt så använder jag lite kalkylbladsmagi. Jag skriver att i den här cellen här utanför så gör jag en formel. Så är lika med det som är här borta. Och sen vill jag lägga till det som är här efter med ett kommatecken mellan. Då får jag göra så att jag skriver ett och-tecken. Citat, komma, citat. Så jag har lagt till ett kommatecken. Och citatet har man liksom för markerat här i text och inte siffror som ska adderas. Och sen ett och-tecken och den här. Så står det. Välkomna till kursen, komma 1. Om jag kopierar det här nu. Copy. Så kan jag klistra in här. Paste. Så får jag med det här. Jag kan klistra in här. Paste. Här har jag då början på min planering. Tar allt det här, kopierar det, går tillbaka in i webben här, klistrar in. Så kan vi se, här har jag mina 7 stycken moment just nu. Förmodligen vill jag ha många fler, men det här är bara ett exempel. Så lägger jag till. Tick, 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 säger den. Tick, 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 säger den. Och sen har den då lagt till olika moment. Hon säger så här många lektioner tänkte jag på varje. Vill du nu ändra de här, ändra ordning på dem eller storlek eller så, så blir du tvungen att gå in och redigera ditt kursupplägg. Det kan du inte göra genom den här snabbrutan här nere.
redigera på ditt kursupplägg. Så står det här. Det här är de kursavsnitten eller kursmomenten du har. Och här är storleken på det, så hur många lektioner de ska gå på. Det blir en ganska lång lista här. Här kan du då byta ordning på dem om du skulle vilja. Man kan återanvända tidigare kursavsnitt också, men det får räknas som över kursen så länge. Spara det, så blir det jättefint. Tick, tick, tick. Så, i nästa video ska vi se hur man kan göra för att ta hand om, eller skapa ett schema och hälla in det här, den här planeringen. Vi ses där. Hej då!